Men med det så vill jag då lämna ordet till Henrik Landerholm som då är generaldirektör för Myndigheten för psykologiskt försvar. Tack så mycket. Jag tänkte då övergå till att presentera den informationskampanj som lanseras i veckan. Grundidén med kampanjen är att fokusera på känslan att bli lurad och att det är obehagligt. Tänk att det finns de som försöker lura Sverige och det svenska demokratiska systemet med falsk information. Debatt, åsiktsskillnader och att försöka övertyga andra är viktiga delar i ett fungerande demokratiskt samhälle. Korrekt och bekräftad information gör det möjligt för människor att fatta väl avvägda beslut. Just det. Ja, okej. Okay. Någon ytterligare